Hins knurrum við kallað fyrir útbænaren. Som suttja så hettlar han hepa einn. Og det er hetta som man nøytrar av knurrum. Man nøytrar eisne annan, men det er særlig hér tar man utbænar. Og som år sier, han gav til at beina utvi, kjer siner vekk, og at snitta og alt det store arbeid man hever av skuri og seier. Jeg begynner å skjere hepa her. Kan man kocker ska göra näckvösen här så drar jag sig om att klara det så kött som möjligt. Jag är alltid klar det på 1 minut och 20 sekunder. Kött i här, bein i här. Så då, för kvischer. Här är snäck nyvren eisen särliga väl äcknar. Du går äckare akkvinnen. Och det som är särlig vinnen till att han smäler. Det vill säga att det sker en sån som check. Då är det ofta att du kan dreja honom också nämnt. Istället för annat. Jag kör ju ofta när det här är av i sig av sällskap. Föringar äter ofta på händamatan och tar fibran på långs. Och så blir det sajare. Så det här är också dejligt att göra såväls. Eisen är öl i omega läst. Jag börjar köra nio. Såväls. Så du skår fibran av. Så det är otroligt dejligt det här. Det är gott kött. Kommer nog. Men det är att det är en av en världssensation. Spik. Det är en knurren eisen väl äcknar till. Och bäst den. Spik och kärpkjus samman. Kanske har vi det där. Okej, det är så genialt men stort lätt. Samla mest styr och spär 80% tar du tjejper efter knurvar i Miglagerra.